Vänta här nu, det här måste vi testa. Det är ett spel här som heter Public Bathroom Simulator. Det verkar ju jätteroligt. Vi går in på en gång och kollar vad det är för någonting. Vänta här nu, varför är jag så himla lång? Jag är ju lång i verkligheten också. Det är typ så här lång jag är jämfört med alla andra. Det är sant! I alla fall, det är en till lång person. Vi är just nu, jag kan sitta och pausa här, nej. What? Jag har fortfarande min utstyrsel när jag är ute och är ute i trädgården i Bloxburg och uppdaterar mig om nya uppdateringar. Det där är farligt. Det där är så jävligt farligt. Aha, så där långa naglar. Det är inte sant. Wow. Okej, det här var ju spännande. Jag måste nästan ge en komplimang om de här långa naglarna. Vänta. Wow! Mitt alldeles egna gosedjur finns på pandai.se! Oh my god, det är så långa naglar du har! What? Vadå? Gråter hon? Vadå? Jag vill inte säga någonting elakt! Jag ville bara säga det, att det var världens längsta... Alltså det är bra! Man kan använda det liksom som klösnaglar om man behöver ha det. Oh! Så det här alltså, nu är vi i en pool också. Men jag vill faktiskt gå in på toaletten igen och se vad vi mer kan hitta. Är det här toalettkön? Okej, vi får stå i toalettkön här. Alltså den här toalettkön bara fylls på. Det händer ju ingenting. Jag behöver gå på toaletten. Okej, du får gå första. Jag går in på den här toaletten istället. Det känns som att det är någon som har kissat i den här toaletten men inte spolat. Det här är inte fräscht alls. Vänta, det är någon som pratar med mig. Hallå, öppna, jag måste på toaletten. Nej. Vadå? Du kan inte gå in här. Ska du sätta dig på toaletten? Gud! Så här kan du inte göra. Okej, jag går ut härifrån. Jag är lite snabb. Nej! Paniken, sluta! Okej, någon bara snodde min toalett. Nu går jag in på den här. Och får kunna sitta på toaletten helt själv här. Nu är det min tur, bonden. Vadå då bonden? Men stäng! Jag är på toaletten! Stäng då! Vad gör du här igen? Oh my god, jag får inte gå på toaletten helt... Jag får inte gå en lugn stund på toaletten. Jag vet inte vad det är för fel med folk här. Okej, vad är det här för väg in? Vi går in här och kikar för att se om vi ser någonting. Vänta, det är typ en till toalett. Ett badkar? What? Det här är så konstigt. Tänk jag badade. Alltså jag får nästan lite så här, tycker lite rysningar. Badade det här badkaret som typ 1000 andra har badat i. I samma vatten. Det är otroligt att det inte är skitigare än så. Var är mina armar? Ursäkta? Det här är mitt badkar. Vad är det som sker, mina vänner? Det är någon som är riktigt förbannad på mig. Jag har inte gjort någonting. Men vad ska du... Seriöst, ska du verkligen vara här i badkaret nu också? Vi skonar på allting. Okej, den här personen är så arg på mig. Jag tror att jag går ut härifrån. Vänta, vad var det jag fick ut? Det verkar vara någon hjärtgrejs. Jag vill inte beblanda mig med en massa arga personer. Gud vad drygt. Jag måste säga det enda som är coolt med det här stället. Det är typ att de har riktigt coolt vatten här. Det är verkligen så här superlyxigt vatten. Det ser så vattnigt ut om jag får säga det själv. Okej, vi ska se här. What? Vänta. Den här personen, gick den runt med en filmkamera? Eller? Nej, okej, det var en cola. Wow, här är värsta gänget. Okej, de verkar ha typ värsta kompishänget där borta. Vad roligt. Det var någon som sprängde någon där. Galning, det där ser nästan ut som Jeff. Vänta, vi måste gå och kolla. Är det Jeff? Nej, det var det inte. Men det såg typ ut som det. Om inte det hade varit för den här masken så hade jag trott 100% att det var Jeff. Han gillar att spränga saker och är lite galen och sådär. Där är den här galna personen igen. Jag tror jag ska försöka akta mig för den personen. För den
Hon är bara arg hela tiden. Vänta, nu säger hon någonting. Du är så barnslig, Jume. Vadå, vad är jag barnslig för? Det är faktiskt väldigt viktigt att ha barnasinnet kvar. Sluta skratta! Alltså, hon är ju sån himla taskmört. Än fast man kan träffa på typ folk på olika plattformar som kan vara taskiga. De vet ingenting om en. Jag måste säga, Emma, vad händer, Emma? Du kommer bli helt yr om du fortsätter sådär. Oh my god. Nej, nu är det faktiskt dags för mig att hoppa från hopptornet, tänkte jag. Det är någon som har lite problem. Okej, nu kommer du upp på benen igen. Nu ska vi se. Vem kommer först? Vem kommer först? Vem? Okej, hon gillar att... hon gillar att hoppa därpå. Det är livsfarligt. Man ser att... jag ska också testa det. Om du hoppar ner i vattnet... Nej, det där är ju livsfarligt. Jag liksom... Nej, vad läskigt! Jag svimmade av för att jag slog liksom rakt ner i botten. Vad händer nu då? Hallå, jag försöker resetta min character. Det går inte. Vad ska jag göra nu då? Vad händer det någonting om jag ska sprida lite kärlek? Nu, äntligen! Vad lång tid det där tog, okej. Det där är ju livsfarligt. Vad händer om jag hoppar från den här tornet? Way! Alltså jag kanske inte ska hoppa sådär högt. Jag kanske bara ska springa i. Alltså, inte bra utför torn det här. Det här tornet gör ju... Det här är inte bra. Det här är inte bra alls. Hjärtan, ge mig liv igen. Ge mig liv. Alltså, vad är det här? Det är en bubbelpool uppenbart det här. Aha, är det ens... Vad tog jag vägen? Okej, vänta. Det är jättekonstigt. En säng som man kan ligga i. Alltså det här spelet är så buggigt. Börjar inse nu. Det är säkert inte direkt jätteutvecklat det här. I alla fall, man ska inte hoppa från den här hopptornen. Det kan jag säga. Folk bara svimmar av hur som helst här. Alltså vad händer? Det här är ju så galet. Okej, hörni. Jag tror faktiskt att vi avslutar den här videon här och nu. För det börjar bli galnare och galnare det här. Om ni inte kan hålla er att träffas igen här, så tycker jag att ni kan gå in på den här videon här på sidan. Annars så syns vi i en annan video snart igen. Hej då!